Hej, jag heter Bianca Ingrosso. Många kanske nog känner igen mig från Wahlgrens värld, där jag och min mamma syns och hörs allt vad man gör i det programmet. Något av det pinsammaste min mamma någonsin har gjort, det är alltså när hon gjorde den här Lidingö-videon. Alltså, my god! Alltså, man kan inte stå så här och peka mot sitt huvud och säga Det här det händer. Som influencer så lägger jag upp annexer. Ja, lägger jag ut på min wall så att följare kan titta på vad jag handlar och köper och gör reklam för. Och det kan tyckas lätt, men det är sjukt jobbigt. Alltså, my god! Alltså, jag... Nu blir jag sjukt stressad här. Jag måste blogga nu.